Att vi har en avgående president som tycks vara en av de mer populära i modern tid. Och han höll ju ett tal här men i du får jag bara säga, veckan. Jag var inne på Thomas linje här. Jag börjar allt mer tvivla på att Trump kommer att klara ens det första året. Mm. Att jag börjar allt mer tro att han kommer att vara tvungen att avgå. Då kommer han att säga att jag har varit tidernas bästa och mest älskade president och jag skulle gjort underverk för USA. Men jag fick en inte konspiration chansen. Som ja. Tvingar mig att avgå. Mm. Ja. Vi ska titta lite på hur det sett ut i veckan här när det gäller Barack Obama i alla fall och hans avskedstal i Chicago. For the past 25 years you have not only been my wife and mother of my children, you have been my best friend. You took on a role you didn't ask for, and you made it your own, with grace and with grit and with style and good humor. Lite tårar där i Obamas avskedstal. Här ser vi bilder från när First Lady, Michelle Obama, var med i Jimmy Fallons show. De båda har alltså sagt farväl denna vecka. Hur kommer ni att minnas The Obamas? Alltså Obama, han kom som en segrare, han lämnar som en segrare, men däremellan har han haft väldigt, väldigt svårt. Det har ju berott mycket på att han inte har kunnat genomföra sin politik, därför har det varit blockerat i senat och kongress. Sen tror jag att han har tjänat på den senaste valrörelsen där båda kandidaterna varit så impopulära. Och det gör ju liksom automatiskt att Obama lyfts upp ännu mer. Det han lämnar efter sig, det är ett Iranavtal, det är ett klimatavtal och det är ett Kubaavtal. Den här hälsovårdsreformen tror jag kommer att vattnas ur och den är klumpig redan som den är idag. Men det han kanske är viktigare lämnar efter sig, det är övertygelsen att det går att vara världens mäktigaste man och behålla sin integritet och sin moral. Inga konstiga korruptionsskandaler, inga konstiga kvinnoskandaler. En schysst person genom makten. Och det är någonting ganska ovanligt. Jag tycker att kontrasterna kunde ju liksom inte ha varit större. Jag satt och tittade på den ena presskonferensen och så lyssnade jag på hela hans tal. Och det som är slående, det är dels där om man skulle göra en transkription av vad de säger så, och så räkna alla gånger som Trump säger fabulous, fantastic. Och sen så räkna alla olika ord som Obama använder. Alltså det språket han talar med, det är ju... Och liksom det sätt han framför det på är ju helt lysande. Men en annan avgörande skillnad också är ju att när Trump pratar om vad jag ska göra, jag har redan på gång och det här kommer jag göra, så säger Obama när han ska sammanfatta sin tid vid makten att det här åstadkom vi, säger han. Och sen så tittar han på publiken och så säger han, det här åstadkom ni. Och hela tiden han pratar om medborgarskap, att vi har mer att göra, alla vi medborgare. Rasismen finns fortfarande kvar, och vi har en uppgift att göra. Alltså att det är ett inkluderande tal. Olika retorik, verkligen. Helt klart. Ja. Och där han liksom inte sett, han säger så här, jag är stolt över att ha varit er överbefälhavare. Liksom det är hela tiden ett vi, och medan där det framfaller är ett jag. Vad har Michelle Obama betytt då? Ja, hon betydde ju en del. Det såg länge ut som hon hade en avgörande roll i valet faktiskt. Hon klev fram mot en ganska impopulär, eller väldigt impopulär Hillary Clinton. Och det såg ut som hon faktiskt skulle kunna vara valvinnare åt Hillary Clinton. Men så räckte det inte hela vägen fram. Men hon lämnar ju också efter sig med väldigt, väldigt gott renommé efter sig. Yes, they could, kan man säga. Hon är ball, hon är cool, hon kan dansa. Jag tror att den betydelsen hon har som symbol för unga flickor och inte minst för svarta unga flickor, den kan inte överskattas. Mm.